om de snackar trött. Jag vill bara säga... Ja, jag går ju B. Med det middag, eller? Jag går mitt, ja. De snackar ju som att... Ja, sitter och chillar, eller? De snackar ju som så Harry Potter-parodi. Och Ronny. Och Ronny. Ronny! Ronny! Johan, som heter kung. Ronny. Två uppe mid. Eller två uppe... Ingen banan. Ser ingen banan. En bänk. Nej, upp mid. Ja. Mid. Smicke mid. Ja. Korta. Ja, tre. En boiler, han gick upp. Två kom short. En under tak. Två hus. Bomberna alltså. Jag kör överlev. Och nu var du ju kvar på B. Ja. Vi står kvar på B. Jävlar vad laggar. Den är bomben. Och här då kommer jag direkt. Jävla bottar. Ja, vad fan händer då? Fitta, alltså. Jag hör inte dem på 3S heller, det är något ljud. Fan hör jag. Nej, vad hus. Ändå ett lag. Du laggar ju fitta, alltså. Din gubbe springer och laggar också. Ja, det kan vi ta lite av. Två mid. Två mid. Jävla fegis som säljer mig, alltså. Två till på någon. En second. Hör vi nu? Ja. Vad tycker du om dem som när man pikar skjuter så bara stämmer sig och hoppar så han inte skjuter tillbaka? Köper vi eller? Ska Joel och Danne köpa eller? Köper vi eller? Visst. Ja, det tycker ja, jag. Ja, vi köper. Ja, jag har aldrig kommit vidare på spelet alltså. Hej, jag vill hålla kort. Fan vad Danne lagar. Ja, jag håller kort. Säg Joel. Är det dansör? Smaka lång. Jag behöver nog en min mina. En död med. Jag lagar jaudas. En hoppar på sig med. Ja. Jag flashar en. En inne hus tror jag. Ja, en inne hus, Klaus. Jag smokar när du skjuter. Jag har antat håller vinkeln. Ja, som fan. Så typ anti-flash du då. De smokar med. Flashar. Du kan ju... Det är en hus fortfarande. En med också. Ja, boiler ute. Sista grottar då. Jävla som du satt, boys. Då har vi fan runa. Fan, kan man höja folk i TS? Ja. Vad är man det? Ögdrucka, change volume. Det är change volume. Droppar du PI eller ut? Ja. Nice. Yeah. Vill du ha kort? Nej. Move. Cover this area. Jävla TS är inte så jävla väl löst. Nej, det är fan. Oj, ja, det är typ bra. Det är bara... Grenade ut! Nu kommer de. Lagar. Jag flashar. Hållar inte, den blockade du. Danne laggar. Är det B-rush eller? Ja, det är B-rush. Han är mitt. Ja, de backar ut. De failade sin smoke eller vad? Ja. Fan vad konstigt ljud jag har i det här spelet alltså. Jag går tillbaka till A. Ja, det kanske gäller lite. Kommer nu,
Två till, de är OB. Såg ingen bomb då. Fitta, de är här, de är OB nu. Bra. En banan, en sajt. Ja. Höger sida. Ja. Vad tror jag där? Nej, bara. Nej, banan. Ja, jag såg honom. Ja, just det. Han är borta. Jag såg ju. Ja, han stod bara bakom smoken hela tiden. Vi tappade alla våra nate när vi laggade. Mm. Jag tror typ... Ja, jag vet inte. Hej! Boys! Det är ingen lag nu. Nice. Jag har två flashes, så jag kan flasha om du vill. Smoka kört. Jag till och med ska flasha över bil. Ja, lägg den. Ingen plan. En i hörnet. Dödhus. Nice. En mid någonstans. Ja. En dinkad banan. Gick ner igen. En boiler. Minus 90. Okej, gå och be för sig. Jag lägger B nu. En sekund. En jävla punch. Nu kör vi. Aj. Ja, jag har en chans till och sen kan vi... Köp vi det. Ja. Men nu laggar jag. Jag med. Rkon understreck adress 1. Nej, men det är 100 FPS alltså. Skriv det här i konsolen nu. Nu. Throwing a grenade. Smoke. Yes. 8 FPS. Skriv det här i konsolen. Rkon adress 1. Jag tar upp och ner dig också. Nu bara. Inte en enda jävla nade. Ja, vad ska man göra då? En flash. Nej, inte fan, min FPS är fuck. Jag ser det Rkon-adress. Mellan dem ett. Jag laggade på en dag. Har du vinkel, Joel? Nej. Finns det bara någon? Jag vinkar inte så att jag ser dem inte. Då har vi. Bra. Åka mig. Kan du flasha till pool? Utan att flasha mig. Flasha nu. Jag är så jävla vid. Tre på något. Ja, men jag ser inte ett piss. Det är mycket mer. Flera. Sprid smoken bara. En till. Kätan är kom. Minus 15. Akta någon kanske. Vänta, trillar den. Hålla trövarna. Nej, fel. En banan, en smaka banan. Flasha på. Döda börsas. Bra, sista var banan. Om du inte dödade. Alla andra kit, tar du kit. Lever. Vi fick den lite. Om är det. Åh. Åh. Har vi PM? Jag droppar den. 0,0000. Ska vi byta posse eller någonting? Ja, eller byta stil på B eller någonting. Vi får i alla fall inte ta oss och lagga på B kanske. Nej. Fan, jag har 60 FPS alltså. What the fuck är det här? Den är typ cappad. Den är V-sync eller? Ja, jag langar den. Den kommer L. Jag flashar. Mycket nades. Känns inte som det. Bra. Vad fan håller du på med? Enhus. Ja, appan. Ja, chilla bara. En bil på B.
smokar. Ingen boy rör sig. Tycker jag hör en appan alltså. En B. Det var två B tror jag. Bra. Den appan. Boy. 5v2. En flash. Ja, två stycken, två B. Jag kommer med en stycken så. Bra. Bra Johan, en till. Ja, en till. Han är minus 62. Ingen av dem. Han mot upp nu. Bra. Bra. Jävla dunk alltså. Hörsa. Alltså allvarligt, vet du vilka jag behöver behandla? Jag droppar upp. Jag droppar upp behandla det. TP är tillbaka. Jag sprang ju fram sen in i grannan. TP är tillbaka och sen in i väggen. Jag droppar upp. Ja, ni laggar som i helvete bara så. Ja. Min FPS tillbaka. Ja, nice. Han tar långa du. Död pit. Bra. Hålla boiler. Går som ett tak. Åka middel. Han är uppe på bus. Jag kan boosta det sättet. Jag håller boiler. En boiler, jag chokar. En hus med digel. Ute mitt. Död hus. En till hus. Ja. Alltså jag jagade honom. Ja, så är det. Boiler. Jag pushar på hus. Han är fortfarande där. Han är ute kort, måste vara. Nej, han gick in CPL. Jaha, jag... Stod ju all. Ja, men jag visste inte. Kan han gå med? Jag tror ni hade backat av. Jag hade nog backat kort där. Han går ner med nu. Jag kan lägga om det blått. Jag vet inte, ta en dropp. Lägg ner det. Och jag lägger med det då. Nej, det gör jag inte. Let's face alltså. Ja, men jag är 72 i dem. Jag bann i väggen. Vad jobbigt att ni laggar alltså. Och så är robotar. Är vi robotar, vad säger ni? Ja, Danny är en jätterobot. Jag är ju sent vid, kanske. Håll honom. En på bron. Ska vi inte hålla lång istället, Mave? Jo, en boiler. Kan du måla den? Kan måla boiler? Ja. Jag springer inte gången, ja. En bra. En flasha. Brann på din mål. Död hus. En på mid. En till mid, bra. Nice. En på det hus. Ja. Mid. Vika bara vid en vinkel där så. Det var lite lång den där. Eller så knackar under. Har ni ingen nyckel eller? Nej. En hus. Sista hus på balkon. Hus. Nere pit. Nere pit. Överlubba. Ja. Är han fast? Kan gå sight. In the sight. The sight. Jag håller bara vinkel här alltså. Jag har massa mål som skriver. Ah, men det är choke! Bra. Jävla rädd jag blev bara för att precis där han kom så är du framför sig. Jag tror att han kan skjuta dig så jag sköter han. Joppe? Ja. Tjena dropp. Vad finns? Nej. Ta en jävla offens. Jag kör på en. Wagon load. De kan rulla med nu att man
Jag är nöjd nu. Bomb mid. Ah, bo. De har köpt. Flera mid. Jag tror de kör bara. Bra. En till. Ja. En uppe. Två B. Det är ingen mitt. Vad säger vi eller? Ja, jag är låg. Ta av en då. 3 köp till dig själv redan. Yes sir. Jag hoppar upp här. Okej, han har som en genomfattning. Jag kan hoppa över dörren. De kommer. Du flashar? Jag rotar också med. Ja, jag rotar också. Nej, jag är med 2 HP. Bra. En död. Jag är vit. Där låg den till. En banan. Flashar en. Vänta, det är vanligt. Grill. Jag flashar pool. Jag har poolen. Jag kan boosta här. Nej. En banan. Bara. En, två tycker jag. Så wow. Du börjar köra 3B eller? Jag vet inte. Jag testar den alltså. Sorry, jag blev håsad inom fucking väggen 2 gånger. Det suger. Jag går B. Vi kan stärka B den här eller något. Poolstet. Ja, pool. Ja, då tar jag skicka all först. Rörat. Det kommer då. Håll en flash lovar för att jag kommer få 4 units redan. Galningen 3 2 1. Jag kommer bara kliva fram, jag kommer inte flasha. Eller så är den uppe. Han är. Vad är det för en? Till längre banan tror jag. Okay. De har vi. Han håller över fortfarande. Press sen. Nej, hur får jag inte? Måla ut. Han rörde inte crosset alls än fast hoppen. Nej. Jag går benen. Ja. Vad sa du? 3B eller 2B? Nej, jag kan gå själv. Jag ska hoppa med mig då. Skulle du gå själv B? Nej, men alltså en och en. Nej. Då 2. Och löpa. Mm. Då blir det 2. Jag vill. Och lång. Bananus. Jag släpper dem. Jag smakar. Jag TP'ar som en fucking gud. En igenom, en upp. Rottar. Gör det. Bra P. Bra P. Jag har aldrig rottar också mot långa igenom.
jag ringer med B. Jag smyger och tar tillbaka det. Jag ska spy mig. Laying down smoke. En short. Runner. En uppe korta. Vad har vi? Bra. Ingen mer på vad vi ser. MB. Två B. Ja. Försök jag överleva om du kan. Åh, vad är det över mig? What the fuck? Inne är båda. En ding. Ja. Hörde inte honom. Flashen. Sista spelare. Tre låda. Bra. Nice. Feed på hukar. Yes. Ligger en bra vapen någonstans. Ligger en AK. Ligger AK. Nice. Jag är inte rädd att jag kommer att TP fria. Jag droppar helt. Nice. Örat höger. Let's go. Nej då. Nej, det där var inte alls en flash. Tog vi fram naden. Vilken mid. Nej, en inhus skadad 90, alltså. Wow. Bobby. Det var två inhus, tror jag. Nu backar pit. Backa. Till upp mitt öppet korta. En hus. En topp och en sin. En kort hus. En skadad standardsplant. Fortfarande en 10 HP. Gud. Är den i mitten alltså? Jag har en morgon då. Nej va. Det är så fucking tråkigt. Vad fan är det? Det är två. Jag kan lägga en. Va? Nej, jag tar den där. Ta den där. Johan? Vad är du? Ja, Johan. Joel. Ja, vad är det? Varför står du AFK? Vänta, ja, halv AFK kanske. Halv liksom. Ah, jag är smokad lången. Han uppe mid, akta korten. Banan. Två stycken i alla fall. Asså. Jag rotade det. Okej. Var det deras eller en? Nu är sista någon. Nej, han är uppe på lådorna. Bra. Bra, han som han låg. Går de av eller? Kan han, de kan ha gått av. Ja, låt som helst. Jag är inne i skit. Ja, nu, speedway. Var den? Ja. Fan, heter det där jag sköt? Käften gubbe, jag är väl ingen som tycker om dig. I am from Armenia, shut up! Come on Armenia, fight me, bitch! Ja, vad säger du? Nu smäller vi då. P och Danne i hus, eller? Ja. Oh. Eller Danne och Timme. Farlig kombo. Jag vet inte ens om ni hör mig alltså. Ja, lite. Farlig laddkombo. Flyger ut. Sen TP runt så fan. Anklagar dig.
Han har skött ner med. Nade på B. En är mid, en är mid. På B. Då, boiler. Det var en mid också. Ah, en close spoiler. Kör B, kör B. Död mid. Jag har två döda av oss. Kör B. Det är två på B. Jag tror jag såg. Jag ser att jag plattar för att här. Kloss. Jaha, det då det. Har du plant? Ja. Är det långt så? De hade pushat överallt, alltså bara... Det är panik. Ja, tycker jag. Galilla armar. Okej. Okay. Det är inga skiter nu. Ja, det är huspush. Eller CPL-push. Där är det så jävla polo. Anders laggar då, med eller för mig. En steppade upp boiler, det är hus. Ja. CPL död. Ja. Jag kör med dig. Jag dinkar. Den var lång. Den är jävla M4. Jag kan pika om du håller kort. Smoken ja, är hus. Jag kan flyga an först. Jag kan flasha ut på balkong. Han står vänster. Nice. Ja. Det var en åt pit tror jag. Jag kan flasha ut ur hus. Ja, gör det. Fader mig. Ja, en motorcykel. Bra, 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 bra. Jag går in. Arvid och PJ i lågan nu. Nej, nej, hus. Bara du som har åpnet den. Kloss lång. Ja. Jag håller igen. Han kanske går ut mid. Nej, långa är fortfarande. Långa med en jag backstabbar. Han backar arch. Nej, ska det 70 arch. Han går mot lib, close lib. Okej. Okay. Varför? Nej. Han hinner inte. They can't stop the bomb now. Bra runda boys. Mm. Nice. Bra. Fuck, vill jag entra. Kanske köper de upp till det där de har. Ja, jag tror du. Men molnar bara. Ja, fuck. De har en M4. Let's go, my friend. En inne hus. Kan pusha till bordet. Gick ner vanlig bordet. Jag håller till bordet. Måla sandbags någon som är över. En hus, det var en till inne boiler. Skadad. Död. Bra, tre döda. Stackade hus. En CT. Jag smakar lilla sand. Kanske rota nu. Kom av, kom av alltså. Dålig smak min. Sighted. Jag plattar för korta. Han håller det. Har de mycket i den där? Vill du slänga en AK eller? Vad som fan. Hade de hela äckor? Nej, jag tror det. Alltså helt ärligt.
Jag stod på sajten, sen är plötsligt stod jag på, typ på trucken. Flasha med där. Håller till boll. Base. Släpper. Jag har inte sett någon med oss, jag tror alla kommer se att det nu kommer man där. Nej. Bra. Nu borde de köpa då. Ska vi försöka köra en dubbel execute B alltså. Vi låter dem smaka, sen lägger vi liksom smoke på CT-flashen lite och sen chillar vi, låter dem använda mollos och sen executar ordentligt det. Men håll lite först. Elda bil som. Glöm inte. Lägg skit mot benen, se till smoke och så flasha in lite. Ingen aning om någon sandbag. Jag klärar sandbags först. Jag flashar också. Så låter de använda molnloss. Flägger de ingen moln? De kanske inte har någon molnloss. Nej, det är sant. Nej, vänta lite till och så kör vi samma igen. Och så molnar jag 3-låda sen. En där. Ja, är ni redo eller? Vart smakar du, Dan? Jag smakar CT eller vad? Jag vet inte om jag har någon ruin smak, jag målar 3-låda. CT. Kör nu. Flasha CT. Bakom fotär. And ruins. Han sätter jag. Lag. Danne laggar sönder alltså. User entered your channel. Fan. Ska passa nu. Passa. Shit, vad irriterande det är alltså. Att de langer. Dags man på att komma hem också så fan får man inte ens någon. Vi hör inte oh. Laget om ni försöker prata så nu vet. Ja, det är det. Ja, lite fin gitarr här då. Åh, vad varmt det är. Fan, det är bara 16. Kan jag tänka när 20 plus nu? Tänk dig för oss om man är 32. What is going on? Kan det förr? Han har ju två bot. Åh, oh, no. Ja, det kan ju bli så att de rippas helt. Se åt Phil då, när jag hoppar in där. Vill du vara med på standen ifall vi behöver? Vi är på stand-in om vi behöver. Vad håller du på med? Du är på e-sportal. Kör vapen. Bra. Ja, det är skönt. Behåll eller? Ja.
längre. Säkert. Nej, han pushar ner bananas, wow. En är låg med. Jag har inga armar nu. Jag har ingen second control. Nej. Ja. En är låg lång alltså. Jättelåg. Hammarvit. En close lib. En lång en. De har eldat och smakat två nu. Ja. En korta och en långa. Allvarligt. Tjup. Bollar under tak korta. Ja, lite. Ingen under tak. Den långa backen är. Short. Hus, hus. Nej. Uppe sagt. User disconnected from your channel. Ska vi kicka dem eller? Så kan vi ta in en stand i någon annan chans i alla fall. Det är så efterblivet alltså, att man inte ens har en till paus med två bottar. Ja. Jag tror säkert en kick och sådana den. Let's go, let's go! Eller vad säger ni, boys? Ja, du borde kicka dem. Ja, jag har botat. Du måste också skriva örat. Kicksimne. User in your channel timed out. Jag tror säkert kicksimne. Det går inte. Danna måste också göra. Kan man inte, alltså, att man inte ska kicka när man har två botter. Det är bara en minut kvar ändå. Öppen mid. Ja, försök dra ut på den här rundan nu. Jag skriver B. Nej, en mid. Jaha. Vi är bortmålade. En second. Nej. What the fuck? Fick vi? Nej, nej, nej. Stand in då. Det är om typ en minut. Eller om, vad säger jag, om typ 20 sekunder. Nu. Nu. Uppdatera sidan. Win for game bara, win for game. Win for game, sök för mig och... En close boiler, låg. User joined your channel. Det var kommer det gå då. Den är korta nu. Eller långa nu. Alltså. Backa hit då. Gå in på smurfkontot då. Jag smokar seter. Eller gå in nu. Ah, bakom. Ja, vi kör nabba. Bra. Flash och CT. Nej, runes. Disconnected from your channel. CT och banan. Måste vara på nu säkert. Sista banan tror jag. Bra.
Vi fick en till. Billy menar. Nice. Vi har en till. Tjena TV-man. Tjena grabbarna. Tjena. Fick två disconnects. Vad hände nu då? En till drog alltså. Nej, det är två som drog. Maja på er eller? Nej, det var våra mates alltså. Deras internet dog bara. Fan vad sep. En jättelag lång. Nice. Han löper bara in B, alltså. En under tak, typ. Smaka CT, hoppas jag. Jag får blocka honom. Ja. Fan, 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 fan. Varför? Nu, finner du fel där. Akta B. Kör. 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 Har vi borde nog gå B på det här, alltså? Ja. Jag har ingen smaka, jag har flörgång dock. Ville flyga in först från P90. Smaka. Blink jag vill ha. Blink. Flasha CT. Är det close? No. Bra. Är vi? Fontär. En ruins också. Right. Jag tror du måste pusha så rätt. Är båda där? Tror du. Plattar lite så. Ah, nu är det. User joined your channel. Det är plattat bakom en fontän. Bra. Nice. Tja boys. Tja fylla. Fan att du håller med pengar. Kan jag få droppa det? Mm, ja det. Tack. Easy elo för grabbarna som kommer in. Mm. Är de dåliga eller bra de vi möter? Vi vann två runder som 3v5. Alltså. De är inte så bra egentligen. Nej. Vad fan hände med de andra luffarna? De laggade samt. Folk banan. Banan två. Nej. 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 Järnsås. Var det Joel och Danne som dog samtidigt? Ja, jag droppar. De har samma internet. Så hörde jag att de laggade innan i Discord. Jag bara, vad fan, ni laggar ju. De bara, nej, jag hör inte att du laggar. Och så går vi in i game och så blir det ännu värre. Danne flög runt som en liksom så här 300, alltså en ping. Så såg det ut. Det är nej till ben. Ja. Pusha mitt banan. Det är ingen. Eller jag håller bilen, de kommer garanterat pika bil. Han hade AV på lången. Ja. Jag smyger in här. Ingen korridor. Har du smoke här? Ja, jag har flash så jag kan flasha upp med dem nu. Smoka först då. Är det bara jag som smokar? Ja. Jag kan smoka. Smoka långa så flashar jag korta åt dig. Flasha nu. Nej, smoka. Ja, jag flashar nu då. Pytta av er. Jag smakar nog. Jag är utmanad. Han är hög. En sight, fortfarande en pytt. Blind som fan. En pytt, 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 pytt. Höger. En sight. Var det vi som flashade eller? Nej, jag tror det var dem. Nej, vi, ingen av oss flashade. V.
Det är om man tar och chillar lite. Eller droppa en... Så du inte pushar för långt och dör själv liksom. Hur ska jag göra? Ja, kör. Fyra, wow. Han var minus 60 också den sista. Tråkigt. De kör till B, vi borde snurra den snabba. Jag kan smoka långa eller korta. Smoka långa. Ja, smoka långa så sprider vi snabb säker mitt korta. Ska nöjda den delen. Bra bomb. Ja, bomb. Flash är kort. Ja, men... Börja. Var lång av sen. Ingen genomsmål kan man säga. Bra rätt. Nej, nice, Helen. Jag plantar safe. En gång, korta klock, korta. Nej, det är kort. Close call. Jag vet, från långa. Ja. Bra grabbar, yes. Nice. Fet runda laget! Typ där dödade vi en korta dir. Tack. Det var ju hela sajten öppen sen. Ja. Kör till eller? Ja, kör samma. Var beredd på att det kan vara en till mot pitt eller site. Oj. Han är smart. Död. De var broken. Såg ingen. En långa. Smoka långa. Platta safe. Platta för broken typ. Hus. Död. En korta. En långa. Korta. Korta av långa. Nej, Ines. Fan, han var smyggen. Det är plantat safe alltså. Ja, va? Det där var. Vi skulle ju vara med på att de kunde vara en till bot. Varför står du och kollar smoken långa då? Ja? Varför står du och kollar smoken långa då? Jag tänkte inte på att han var appan helt. Jag bara tänkte att det är pit clear. Jag slår nu. Mål då bara. Jag vet inte, det är bara först. Två smaks i mid. Uppe, appan från boiler. Jag kör mot byggarna. Om de pushar han, street. Ja, kör nu. Jag smokar CT. Kom där. Burn. En ruins. Jag failar min smoke. Nej, jag sitter bakom en. Jag såg inte. Runes. Banan också. No! Oj! Jävla runda!
Okay, jag bara kände vad pikarna jämst. Shit, bej. Helvete. Oh, jävlar. Oh. Rädda dagen. Fan vad bra nu av det. Det där var runda. Ja, nu jävlar. Nu smäller vi. Kommer att rädda dagen. De bara, vad fan gör ni alltså? Vad fan gjorde han med CT? Jag vet inte. Jag sprang igenom. Hoppades. Fan vad bra, Pei. Ja, helvete vilken runda. Har vi PN i död med... Bra då. Nice. Det är en till på A så som är halvklåd. Flasha P. Han är short. En lång och en pit. En pit och en långa lilla sand typ. Hörru, P, kan du boosta upp mig här? Jag kan smoka lilla sand. Kan någon boosta upp mig här? För de andra där över. Jag smokar lilla sand. Fortfarande en pit då. Bröd. Pit är kvar. Ett. Nice. Ej, fy fan vad OP att boosta upp där. Det är långa, sista borde vara banan. Eller B. Han borde vi jaga. Ja, jag tycker vi jagar. Stanna minst två vid bomben och så. Jag jagar som jag. Botten slope. Han står fortfarande och håller samma vinkel. Mid, pika mid. Jävlar. Han gick på någon. Han kan acea alla låga. Han hinner inte. Gick på T-spawn. Hallå, så där som vi gjorde nu måste vi börja göra alltså. Boosta upp någon på taket på kortare. Ja, det är riktigt nice. För då typ hoppade jag upp på båda de här balkonggrejerna där. Och liksom typ såg han med AVn som satt och pika. Ja. Fett OP. Fan vad bra boys. Långa. Ja, vi smakar korta, långa. Jag vet inte, det kan ha varit kul. Du smakar du. Nej, jag tror inte att den ligger bra alltså. Jag har försökt eller vad. Snyggt ju nu. Det känns som att de har en AVP någonstans. Bra gjort. Ja, de där. Jag smakar mot lilla sand. Mot ett. Nej, det är långt. Bra, Maja. Sista var AVP. What the fuck? Speedway. Fegis. Bra boys. Pirger, vilken jävla galen runda du gjorde alltså. Ja. Alltså den overtime-rundan. Ah.
15-15. Helt sjukt alltså. Kör typ där först. OS only. Akta deras ekonomi nu, gubbar. Mm. Han kommer vilja ta en peak med AB, han kan ha AB och B alltså. Ja. Bra nice. Härat. En till mitt, mitt. En i T-boy där. En appan. Minus 60 på han. Låg alltså, Alvin, tror jag. Ja. Borta, en. Under tak kort. Korta och långa. En pit. En pit. Pit. En till pit. Ja, han stod lilla sen. Broken. De, alltså kan folk sluta köra av och till? Jag vet. Vi fan tilt på det alltså. Mm. Ja, nu låser vi. Får jag köra B eller? Eller, när det står appan där. Ja. Det var ingen som pikade, varför fick du inte ut och hjälpte dem på korta då? Men det var ju en... Ja, pit som stod all korta. Va? Ja, skjutsamma, vi tar den här. Vart vill ni ta den? Vi kör bil. Vilken rank på DB-man? Det är ingen annan. Pro. Ja. Över 1800 alltså. Ja. Kör gärna CT. Kör defense i handen. En på bron. Vad gör han? Jag backar ner, sätter mig sight, kollar hus. En hoppade CP eller nåt. Ja. Jag rotar B. En ute mitt, ska det 70. Kan gå långa. Jag är ingen lång. Smoke arch. En lång. Där B. Bra. Korta, ska det 70. Om ni rockar av er då? Alla eller? Ja, jag vet. Nej då, som rockar. Gå. Min mus åker fast nu. Jag smakar första man. Bra örat. Kan du på bil? Ja. Jag smakar efter en eld. Bra. Jag håller bara mid om du vill hålla bara boiler typ. Jag håller bara om de går ut. Ja. Bra grabbar. Jag backar ner pit. 5v2 nu.
Han är igenom smaken eller något, jag har ingen aning om han tar med det. Sista banan. Bra, sista banan. Han backar banan. Backar. Kommer ner ett löp tror jag. Jag håller med damagrupp. Ja. Din sista bulan, minus 90. Han har 10 AP. Vinka. Stiga där. Han gick med banan tror jag. Eller pool, banan eller pool. Ja. Elda pool. Han brann. Han är banan. Banan, banan. Nice boys. Nej. Vad med det? Sorry. Bra boys, bra alla. Bra P. Tack. Du fucking rockar. Jag droppar den. Jag droppar dig dubbe. Håll då. Det spelar ingen roll, en M4 eller något. Tack. Åkar han upp sig eller så? Nej, nej, nej. Han skickar mig genom smoken igen där alltså. Det var coolt. Han står ju på ställen där, där man skjuter genom smoke. Ja. Det är ingenting som är konstigt. Backa, backa. De smakar långt, de smakar långt. Akta mig. Jag bollar korta. Jag flashar över det. Vad med hus. Kan picka hus. Lång. Det där var väl hus? Ja, men det var lång också. Vad säger det alltså? Jag var bara. Ja. Död hus. Ja, snyggt. En korta, close. Jätteklart kort. Kör dem. Nere pit. Bra. Sista nere pit. Bra. GG. Boom. Ah, bara skön vinst. Det är ju vilken jävla klatsch lägger alltså. Åh. Oh.